Hejsan allihopa, idag blir det bakad potatis med skagenröra 2.0 versionen. Uppdaterad, lite bättre och lite härligare. Så här gör du. Den här videon görs för övrigt med Vegme, som är en sojaprodukt. Du hittar den i kyldisken, inte i frysdisken som många kanske tror, utan kyldisken. De har flera olika varianter, så kolla in dem här. Jag använder mig av Vegme pulled original. Istället för bakad potatis kommer jag använda mig av kokta potatisar som jag krossar och sen rostar. Och de blir helt omöjligt frasiga, de är helt fantastiska. För att krossa, använd ett glas eller en liten sån här keramikform och bara krossa dem. Det är ingenting om några går sönder, det är helt okej. Alltså där, det här kommer bli jättekrispigt sen. Ringla över ungefär en halv till tre fjärdedels deciliter olivolja till salt. Och då menar jag vanligt sånt här fint salt, inget flingsalt, för det blir inte lika bra. Och sen brukar jag bara gnida in oljan lite. Den här potatisen ska in i 225 grader i ungefär 40 minuter. De ska få ordentligt med färg. Dags för skagenröran. Den är lite annorlunda men också lite bättre. Jag använder mig av Vegme pulled original. Den har lätt rökig smak och du kan använda den både kall som jag kommer göra och varm. Så att du kan steka den, ha den i ugnen, du kan grilla den, du kan ha den i grytor. Allt möjligt. Den här är även svensktillverkad utanför Örebro och den är gjord på sojabönor från kvalitetskontrollerade odlingar i Europa. Och kollar du in Världsnaturfondens vegoguide så vet du att europeisk soja är grönlistad, så klimatsmart och bra. För att göra såsen så behöver jag ungefär 1,5 deciliter majonnäs, en växtbaserad majonnäs. Vegme har bland annat en som är jättegod, så vi börjar med det. Jag ska också ner med ungefär 1,5 deciliter naturell yoghurt eller crème fraîche, en växtbaserad variant. 2 matskedar finhackad gräslök och 2 matskedar finhackad dill. En finhackad rödlök ska ner och ett grönt äpple som jag har finhackat. Och det ger en härlig syra och en härlig liksom knaprighet till den här röran. Saften från ungefär en halv citron. Och 2-3 matskedar röd tångkaviar. Och den ser ut som vanlig kaviar. Den är helt vegansk och den är så god. Och nu ska jag alltså ner med en förpackning 300 gram av pulled Vegme. Och som du ser, det är såna här fina små bitar. Helt perfekta för sån här röra. Men som sagt, du kan steka dem, marinera dem. Du kan göra vad du vill med dem. Ner med det. Då var det klart. En uppdaterad bakad potatis med skagenröra. Här har jag använt mig av krossad, rostad potatis. Och en skagenröra med bland annat Vegme och äpple. Dags att käka. Och så smakar det vår och sommar. Är inte skagenröra en sån grej man aldrig tröttnar på? Jag har använt Vegme väldigt många gånger tidigare. Men aldrig kall. Det passar så bra. Det har perfekta tuggmotståndet. Okej, jag ska fortsätta äta här. Men kolla in receptet på vegomagasinet.se. Där skriver jag även mer om Vegme och jag länkar och allt möjligt. Så testa det. Det är så gott. Ha det bra.